Men AIK till slut kan rensa ut pucken. Men det är Hammarby som ligger på och gör det bra. Och gör det fint. Och här har de redan börjat bråka på läktaren tyvärr. Några konstiga personer som istället för att titta på ishockey börjar bråka med varandra. Men som jag kan se det just nu är det bara två personer som bråkar. Vakterna får åka dit och rusa dit för att klara upp. Där kommer Widell in. AIK har chans att skjuta. Sovanto får inte till något skott utan han blir blockerad. Och pucken går ner i AIK-zonen men kanske inte går till Icy. Nej, Hammarby spelar handen precis innan. Och bråket på läktaren fortsätter lite grann fortfarande. Jag hoppas att det kan redas ut. Det började med mellan två personer och så kommer ju folk och ska hjälpa till. Westerling blir hakad och vi får en utvisning på en Hammarby-spelare. Efter precis 7 spelade minuter. Sen är lite av det som hände. De där två killarna var inte bästa vänner av någon anledning. Det finns så många dårar som går på sport. Jubelidioter. De kan väl vara hemma, är inte det bättre? Ja, de ska inte finnas i livet av det. Nu hann jag inte se vem som åkte ut bara för det. Men det var Stefan Töyre som åkte ut.